inte hålla på så länge. Ungefär 19 minuter kvar. Jag tänkte börja med att fråga om ni blir stressade nu när ni ser mig, om ni känner er så där nervösa. För att om det är så att ni gör det, det ska jag säga att om ni bara är hälften så nervösa som jag är, så blir det dubbelt så, eller vet du, då blir det liksom hälften så, nej, det var ingen. Jag ska börja med att presentera mig. Då tänkte jag skulle göra det på ett litet lustigt sätt, för det handlar ju om humor. Då tänkte jag ta hjälp av den där tv-reklamen, ni vet. Den där tandläkarreklamen, hon som säger sådär att jag är inte bara tandläkare, utan jag är tandläkarens mamma också, eller gift med en tandläkare. Fan, skulle jag vilja säga så här att jag är inte bara komiker, utan jag jobbar också som tränare för olika kampsporter och sådär. Nej. Jag bara skojar. Jag jobbar inte alls som komiker. Jag var i Alingsås och skulle uppträda på Folkets hus i Alingsås. Och då har de bränt ett kors där jag ska uppträda. Så de sprayar såhär, åk hem jävla muslim, på vägen. Och där måste jag ju börja undra hur de har tänkt sådär. Nå, nu ska vi reta upp den här muslimen. Och vi ska, jag vet, vi tänder eld på en symbol för kristendom. Men jag kommer från Iran, en fundamental muslimsk stat. Vi bränner kors hemma varje lördag. Det är liksom det. Det är en grej man blir nervös av direkt sådär. Så står den där vam så bara, ge mig ett V, ge mig ett A, ge mig ett M. Vad får vi då? Visste ni att det i Sverige varje vecka finns 100 000 personer som tittar på Bingolotto utan kupong? Hur sjuka människor finns det? Jag tänkte jag skulle ta och göra lite trick, för jag är egentligen en sån här trollkonstnär. Det är ett trick som går ut på att man tar så här rep, så klipper man sönder i 3 stycken exakt lika stora bitar. Efter det så knyter man ihop allting, lägger in allting i handen, strör magiskt pulver över alltihop, och sen när man tar fram repet så är det helt igen. Har ni sett det förut? Ni har sett det förut? Åh, vad glad jag är, då får ni se det en gång till. Men vi ska göra på lite, eftersom det är så här lite tv-inspelning här, så tänkte jag vi gör det på rekordtid. Allt jag gör är att jag gör så att det klipper sönder det här repet så här. För det gäller så när man hör såna här tv-inspelningar, så ska man ju göra allting väldigt snabbt där, för det är väldigt farligt med tid. Är det någon som har sax? Någon som har sax? Ingen som har sax? Bra, det här är kanon. I och för sig, jag ska göra på rekordtid. Jag gjorde så att jag förberedde mig lite grann. Jag tog med mig här ett rep som jag redan klippt sönder här. Egentligen bara för att spara tid, för ni har säkert sett när man klippt sönder ett rep tidigare. Allt jag gör sen är så att man knyter ihop de här repen så här. Man gör så kallad blåknut, man knyter ihop dem så här. Och så... Man skiter i det. Jag gjorde så att jag förberedde mig lite grann. Jag tog med mig här ett snöre så jag har knyter ihop de här tre redan. Egentligen bara för att spara tid. Allt man behöver göra nu, det är så enkelt så. Jag lägger in allting in i handen så här. Mm-hmm. Plockar upp lite magiskt pulver från fickan. Lite på käften. Lite magiskt. Lite magiskt pulver. Lite magiskt pulver. Lite magiskt pulver. Skit i tricket. Massera lite grann så här, så man lägger in allting in i handen så här. Massera lite grann. När man sen tar skit samma, det här jävla meningslöst trick. Jag gjorde så här, jag tog med mig ett snöre så redan helt, så har vi klarat av det tricket här för början. Så... Jag har alltid kommit för sent till saker och ting. Jag fick moppen när jag fyllde 22. Jag upptäckte The Beatles i samband med John Lennons begravning och sådär. Och när jag var 38 år så provade jag röka hash. Tog ett blås och det var ju i huvudet tills jag var 43 liksom så här. Och då var det ju liksom dags att prova dessertvin, så jag har alltid kommit på efterkälken så där. Så att jag har ju en firma då som heter Gå bort komik. Fast jag har döpt om den nu till Gå bort tragik, för att... Men det var bra, det var faktiskt ett bra drag då, för då har jag fått en hel del jobb via Svenska kyrkan. Ni vet, om det är någon som har gått bort kan de vända sig till Håkan Jäder och så där.
Bland annat har jag spelat in en reklamfilm då för begravningsbyrån Fonus. Jag vet inte om ni har sett den. Jag hade inte så många repliker och jag syntes inte så bra heller, för de hann ju lägga på locket där. Så. Sen var det bara skjuts in i ugnen. Fast då hade jag ju fått kliva ur då, såklart, och så hade de lagt in Johan Thorén från TV1s äventyr istället. Så att det kommer väl längre fram. Så. Fast jag beundrar verkligen såna här riktiga ståuppkomiker, ni vet, som Babben och Bubben och Adden och alla de där. Och jag såg en blind komiker som var helt fantastisk, tror jag då, för att det gick inte att höra vad han sa, för att han var ju blind. Ja, men han stod 3 meter från micken och pratade i ett ljusstativ hela kvällen sådär. SJ lever i en helt egen värld. Och det här kan jag bevisa. Nyårsafton 96, förra nyårsafton alltså, skulle vi åka till Göteborg. Nyårsafton var på en tisdag. Vi ville ta nattåget ner på måndagskvällen. Så jag ringer upp SJ. Hej, vi skulle ta nattåget till Göteborg på måndag. Det går inte. Aha, har ni inga nattåg på måndagar eller? Jo. Men eftersom nyårsafton är på en tisdag, då blir onsdagen, alltså nyårsdagen, en söndag. Och då blir tisdagen en lördag. Och då blir måndagen en fredag. Och på fredagar går det inga tåg! Alla barn har ju nu, de har ju datorer, och det är inte såna här små datorer heller. Ja, men i jula så var jag uppe hos mina föräldrar, hälsade på, då kom min syster. Hon har en 10-årig grabb då. Han kom fram till mig direkt och så här, och så här, vet du vad jag fick i julklapp? Vet du vad jag fick i julklapp? Och så här, det är skit i dig. Jag älskar barn. Okay. Nej, så här frågan. Och det skete ju han också i, för han sa till mig så här, nej, vet du, jag fick en så här PC, det är Windows 95, det är 32 megabyte RAM, det är en så här Sound Blaster 64 AVE, och sen så är det CD-ROM-spin också 24 gånger, det är också en sån här 17-tums monitorfärg, så han rabblar upp alla termer så här. Och så ställer sig och frågar mig så här, hör du, när du var 10 år gammal, vad fick du i julklapp? Jag fick en sån här slinky, en sån här fjäder som man... Men mamma var på väg hem från vår faster. Och då står det en mikrovågsugn på E4-an. Och min mamma är född på 40-talet, så hon upplever inte det så märkligt på något sätt. Så hon tar den här mikrovågsugnen och så åker de vidare. Hinner 1 kilometer, blir stoppad av polisen. Och min mamma kör inte för fort. Mammor kör sällan för fort. Min mamma har fått p-böter på autobahn. Alltså det går jävligt långsamt. Så hon bara tittar på polisen och säger, jag har inte kört för fort. Så, nej, vi vet det, men du har snott vår radar. Så det är ett helt annat begrepp. Tack ska ni ha. Ja, herregud. Det är mycket invandrare i Sverige nu. Det är det verkligen. 1,2 miljoner. Här är ni. Fattar ni hur mycket det är? Det är liksom jättemånga. Och det tycker jag är schysst. Vi har fått väldigt mycket från våra invandrare faktiskt. Musik och kultur och könssjukdomar och sådär. Och det tycker jag som man ska slå. Och det här vädret vi har haft i sommar. Jo, men det tror jag alltså på något sätt. Men fan, 1,2 miljoner och svart drar åt sig värme. Det är klart att liksom... Så jag var ute och dansade mycket. Då gick jag ofta då när jag var sån här varannan damerna alltså. Men det blev så jävla stressat att hinna med att byta om då mellan varje låt så att... Fast i förra veckan i alla fall då fick jag liksom vara jätteglad, va? För då var det en grupp tjejer just hemma i Munkfors som ringde och frågade om jag hade lust att vara med i ett sexlotteri. Visserligen bara som nitlott, men i alla fall jag... Det var också en jävla bra uppfinning med Transformers. Kommer du ihåg då? Transformers för ett par år sedan. Det är några nickar där, ja. Transformers, det var en sån här liten robot som kom från Japan. Så kunde man vika ihop den så var det en segelbåt. Eller någonting sådär. Eller var det en stridsvagn och så här. Och då står då folk där och så säger, och så står det så här, här har du en robot. Och så blir det är en fantastisk uppfinning tycker man då. Vilken jättefin leksak. Och det lilla det fina barnet som min syster har då. Han kom till mig och så säger så här, se det här! En Transformer! Nu är det en robot, nu är det en stridsvagn, nu är det en flygplan, nu är det en robot. Vill du prova? Okej. Nu är det en robot. Nu är det en trasig. Och det
här tecknet, stopptecknet som vi har sagt, stopp, så här. Gör inte det om ni skulle träffa Nelson Mandela eller, alltså om ni är i Sydafrika. I Sydafrika betyder det här, din far kan vara vem som helst av fem olika män. Kan bli lite fel. Så tänk på det. Och likadant det här som vi gör när vi vinkar hej då så här till folk. Så här, hej då. I Argentina betyder det här, vänta, kom tillbaka. Bra att veta om man har en svärmor från Argentina till exempel. Ja, då åker hon. Fan vad skönt, hon sticker nu. Nej! Kom tillbaka. Eller den här grejen som vi har när vi är ute och liftar så här, ni vet man så här. I Nigeria är detta en grov förolämpning. Det är som om vi skulle stå ute vid E4 så här. Fan, stannar de inte för? Lite förvånade så här. Och det här med fingret, det fanns inte när jag var liten. Jag var uppvuxen på 60-talet så här. Det fanns inte då, utan det värsta man kunde hitta på då, det var... Och var man riktigt förbannad? Men jag måste säga att jag är tacksam för att de har uppfunnit fingret. Alltså, eller att det kom hit, att de importerade. För det är helt opraktiskt när man är ute och kör bil så här. Kolla, körs med jävla idiopa! Åh, jävla! Vi har en dum faster som bor i Uppsala. Och hon är enormt dum, för att jag är adopterad. Och när jag blev adopterad, då sa hon så här på fullt allvar. Ja, det är jättefint med adopterade barn. Men hur ska ni göra när han börjar prata? Det är så jävla genomtänkt på något sätt. Jag menar, bara för att man är född i ett visst land så kan man ju inte det språket, eller hur? Jag menar, kolla på kungen till exempel. Liksom... Jag höll faktiskt på att bli en riktig kändis här i somras, för jag var uttagen till att vara en av deltagarna i Expedition Robinson, ni vet. Så där. Fast jag fick aldrig åka med till Tenga då, för att jag blev bortröstad redan på flygbussen till Arlanda. Så där. Så. Jag fick kliva av i Rotebro. Så. Alltså jag vet inte om det är så mycket att stå efter. Men jag brukar tänka så här ibland, att om man skulle bli en kändis så skulle det kunna vara rätt jobbigt för ens anhöriga så där. Jag hörde om Ali Husseins pappa. Han blev ju jättestressad då när Ali slog igenom, så att han var tvungen att starta krig mot Kuwait. Och ni känner till Thomas Pettersson från Halmstad. Hans lillebrorsa Christer Pettersson, han ville ju också liksom visa att han dög något till och så där. Och jag läste om Magnus Härenstam, han är ju himla rolig tycker jag. Och han hade gått in på en restaurang i Stockholm här, och så slog han sig ner, och så kom kypan fram, och så sa Magnus Härenstam en capricciosa, och då svarade kypan blixtsnabbt, vad är en pizza? Vad jobbigt. Ja, det skulle jag tycka var jättejobbigt sådär. Och så hörde jag om Christer Sjögren då, han är ju hemskt populär, inte minst i Värmland då, där jag bor. Och han är ju känd för den här The Sound of Money, ni vet, med Carola och sådär. Det stod så här i tidningen att så fort Christer Sjögren får syn på en journalist eller journalister, så springer han så fort han bara kan. Och vad heter det, ofta hinner han i fatt dem. Ett kort, två kort, tre kort, fyra kort och fem kort så. Det är allt man behöver till det här tricket. Gör sen så att jag kastar bort ett kort så, två kort så. Knäpper med fingrarna och kvar har man ändå en, två, tre, fyra och fem kort kvar. Och nu när applåderna har dött ut, okej, inte för att upprepa, men jag gör det en gång till. 1, 2, 3, 4, 5 stycken spekort så. Det är allt man behöver. Kasta bort ett kort så, två kort så. Knäpper med fingrarna. Det är allt man behöver göra. Automatiskt då har man kvar 1, 2, 3, 4 och 5 kort kvar. Okay. Men så tänkte jag så här, eftersom vi är så intima här, vi är inte så många här ikväll, det är kanske några hemma i och för sig, men jag gör så att jag bryter en sån här liten en sån här hederskodex för trollkonstnärer. Jag berättar för er hur man gör det här tricket. Man behöver alltså 1, 2, 3, 4, 5 stycken spelkort. Så allt man gör sen är så att man kastar bort ett kort så, två kort så, det klarar alla av. Sen kommer det viktigaste av allt, man knäpper med fingrarna så här. Det är just det knäppet som gör allting. Och då har man automatiskt kvar 1, 2 och 3. Vilket i och för sig stämmer, för har man 5 kort och man kastar bort 2 kort, så har man
skiter det. Jag tror vi gör något annat istället för det här tricket. När man har 1, 2, 3, 4 och 5 kort. Vi gör något annat. Jag tror det är bättre det, eller hur? Ja. Skinnskallarna brukar ju säga så här. Och det betyder att om vi tar in fler invandrare i Sverige, då kommer vårt svenska kulturarv utplånas. Eller hur? Och då vill de liksom, de vill slå ett slag för det, liksom. Och det kan de gärna göra, men de kan ju inte göra det i liksom engelska skor, amerikanska byxor, indiska frisyrer, tyska hälsningar. Alltså, men om de är svenska, då vill de inte gå runt och säga, för det är ju inte svensk. Då vill de gå runt och göra svenska saker, eller hur? Så, kåkaka. Det är ju svenskt i alla fall. Nej, men det är liksom... Tänk er det. Karl den 12, 30 november, polisen står runt Kungsträdgården. Uppifrån Hamngatan kommer 400 såna mentala karljuggen. Med knätofsar och kalotter, små grodorna. Jag vet inte. Fast det är en grej man kan hålla med skinnskallarna, och det är det här med utländska kulturer. Att utlänningarna har jävligt skumma kulturer. Och man, jag menar, svenska, våra kulturer kan se konstigt ut om man ser dem utifrån. Men om man börjar penetrera dem så finns det ju en logisk förklaring till dem, eller hur? Jo, det gör det ju faktiskt ganska mycket. Jag menar, invandrare som i mitt hemland, har man månggifte? Vad gifter man som är flera? Det skulle man inte kunna göra i Sverige, eller hur? Här åker vi på fjällkonferens istället. Alltså det finns... Men en sån här grej som att en grej som kan se konstigt ut för invandrarna, det är att vi ställer ut gröt till jultomten. Men det finns ju en logisk förklaring till det. Eller hur? Jag kan förklara för er som inte fattar. Alltså, för många hundra år sedan så föddes en sån här lång man i Sverige. Som blev döpt till Sigvard Marg. Nej, det var inte han. Nej, vänta. Som döptes till tomten. Efter platsen som huset var byggt på. Jag vet inte. Nej, men någonting. Och hans uppgift, det var att gå runt på gårdarna, kamma kaninerna, ta in äggen, mjölka korna, hålla fint och snyggt. Och som tack för det så gav svenskarna honom mat. En gång om året. Ja, men det tror fan att han var småväxt liksom. Men det är pengarna som styr här, idrott och allting. Det har vi sett dokumentärer med Björn Borg här. Det var mycket pengar där, och jag tänker på Thomas Brolin. Nu har han gjort succé-comeback här, men alltså, det var bara 3 månader sedan Leeds betalade 1,7 miljoner för att bli av med Thomas Brolin. Och jag kan fatta att de var lite sura. Alltså, de köpte Brolin ifrån Leeds för 45 miljoner kronor. Han hade 700 000 i månadslön. Vad säger Thomas Brolin efter 2 veckor i Leeds? Jag vill inte spela i Leeds! Vad fan är det? Jag skulle gärna sitta på bänken för 700 000 i månaden. Freestyle, schysst bok. Inga problem. Ja, men i alla fall, jag skulle prata lite grann om barn. Och det tycker jag är hemskt mysigt. Jag har ju 4 barn. Och en gång då när jag höll på att byta blöjor på lille Ahmed, så kom min äldste grabb då, Roberto. Och han är 15, va? Och så stod han och kollade på det där. Och så sa han då på... Ni vet, tonåringens milda sätt, att fy fan, farsan, var det där så äckligt ut, sa han. Och då sa jag där, ja du, sa jag, det dröjer nog inte så himla många år förrän du själv får byta blöjor på någon hjälplös stackare. Nej, nej, jag fattar det, farsan, sa, men tror du inte att det är bättre att du är på långvården då? Så. Ja, men det har blivit svårt, tycker jag, att vara man och pappa nu idag. För att den här Roberto, han låg och sov i soffan en fredagkväll. Och han var trött efter en vecka i plugget. Och så försökte jag väcka honom så att han skulle gå upp och sova på sitt rum. Men han var helt utslagen. Och så tänkte jag så här att, jag ska i alla fall ta av han jeansen, tänkte jag. Jag menar, det är inte så märkvärdigt, eller hur? Och precis då när jag knäppte upp knapparna i gylfen, så slog han upp ögonen och så satte han sig käpprätt upp. Och så sa han, vad fan håller du på med? Och så kände man sig liksom skyldig. Och jag hör mig själv säga, ja men pappa ville bara göra det lite skönt. Ja, jobbigt. Och vi hade gäster också då som sa att vi kanske ska lämna er ensamma. Ja, men det var ju samma som jag skulle besöka min syra en gång. Hon bor i Stora Mossen här i Stockholm. Och
Så när man går hem till henne så går man en liten parkväg från tunnelbanan. Och jag gick där, det var inte så sent på kvällen, men det var på vintern så det var mörkt. Och så gick en kvinna framför mig 30 meter. Och det var bara vi där och det var glest mellan gatlamporna eller parklamporna. Och jag tänkte inte på det, men efter en stund så märkte jag att den här tjejen mycket väl var medveten om att jag kom där bakom. Så hon började öka takten, tempot. Och då slog det mig, herregud, hon är skraj för mig. Hon tror att jag kan vara liksom en potentiell våldtäktsman och sådär. Jag kände att jag blev jätteledsen att det ska vara så. Så att jag ville förmedla till henne då att jag var snäll. Så jag började småspringa lite grann. Ja, visst, då började hon att springa ut och bara fan. Och då kände jag att min den här liksom sorgsenheten gick över i irritation. Men fan tror hon att jag är egentligen, va? Så att jag började spurta allt vad jag hade. Och så när jag kom upp liksom upp fram till henne, då såg hon så rädd ut så visste jag inte vad jag skulle säga. Så sa jag bara, går du hit ofta? Så. Igår blev jag faktiskt, alltså, Aftonbladet, de är fina, de trädde fram och säger så här: det är för mycket segregering i Sverige. För det är mycket segregering. Segregering, för er som inte vet det, är när man sätter många människor av en typ på en plats. Som i Rinkeby eller som i Akalla eller som på Lidingö eller liksom sådär. Och Aftonbladet, de går i bredd, vi måste slå hål på segregering. Vi måste börja integrera alla invandrare med varandra och andra och så. Ja, och Aftonbladet är på er sida, så att vi ska göra en artikelserie som främjar integrering. Så, ja, vad ska den heta då? Ja, den ska heta Vi och Dem. Nej, men neger-greger. Alltså, det kommer ofta in folk i hans butik som inte kan språk. Han har en butik som heter Neger-Gregers Närlivs. De säljer mjölk och dadlar och potatis och såna grejer. Då kan det komma in invandrare som inte kan svenska. De kan komma in så här: hej fitta, jag vill ha en flaska blomkål. Och då finns Greger där väldigt kärleksfullt. Som ett stöd för dem. Så här, nej, det heter inte det. Det heter jag vill ha en blomkålshuvudet. Inte jag vill ha en flaska blomkål. Nej, okej, jag vill ha en blomkålshuvudet. Det går bra, har du tomglas? Det är som att ta det här med jul. Det är ganska intressant vilka gåvor man får, va? Jag menar, min fru fick jag till exempel två saker i jul. Alltså, jag fick sån här som säger nästan allting, va? Jag fick parfym. Och sen så fick jag ett träningsredskap ifrån TV-shop. Vad får man ut av det? Så, jag tycker inte om din kropp och dessutom luktar illa. Eller, vad fan ska man tro? Det är så här, fan. Och vilken meningslös grej. TV-shop grej. Jag vet, brukar ni se på TV-shop? Det är ganska kul. Det är så här, jättekul. Man kan sitta och så beställer man, så kommer hem en låda. Och det här var alltså en sån här så kallad Nordic Track. Jag vet inte om ni har hört talas om det. Det är alltså en sån här, en liten simulator. Jag kan berätta hur den ser ut. Det är ganska intressant. Det står alltså en låda på golvet så här. En svart låda. Två stycken fotstöd. Som man sätter fötterna på. Sen, för att göra riktigt piffigt här nu då. Så har de monterat två stycken stavar på vardera sidan utav den här lilla lådan här då. Så på vardera sidan av lådan, då ska man alltså föra fötterna fram och tillbaka så här. Samtidigt som man juckar lite lätt i de här stavarna då, som är fjäder längst ner och så här. Och det ska alltså simulera, lyssna, det ska alltså simulera att man är ute och åker terrängskidor. Vilken jävla dum grej. Ja, men de är skitstolta över produkten. Jag menar, det är ju ingen surprise om jag säger så att jag är inte precis den mest vältränade killen som finns här i stan, va? Om man säger så. Jag menar, sist jag tränade, jag tror det var när jag var ett år och skulle lära mig gå. Så länge sedan är det. Jag menar, det, ge mig en sån! Och så följer det med en 60 minuter lång video som visar hur man viker ihop skiten och gömmer den under sängen. Det är så här. Det lärde jag mig! Men ge en kille som mig som är lat, ge mig en sån här skidsimulator, sån här längdskidsimulator, så jävla meningslös grej. Inte fan vill jag ha en sån. Jag skulle hellre vilja ha en vattenskidsimulator så här. Kör!
brukar säga det, min första fru sa, Håkan, att vårt äktenskap det är som kärnkraften, så sa hon. Att man gärna vill avveckla, men det finns så få alternativ, så där va. Men sen hittade hon ett i alla fall. Och han såg dessutom ut som ett vindkraftverk, så där. Nej, jag var hemskt sotis, det var jag faktiskt. Hon sa så här, Håkan, han har allt som inte du har, sa hon. Han har Harley Davidson motorcykel, han har tatueringar, han har till och med en sån elektronisk fotboja, så där. Och då köpte jag också en sån utav Claes Olsson, ni vet. Fast det var nog fel på den där, för att varje gång som jag hade den liksom påslagen och körde mikron fick jag orgasm. Och det, ja. Jag menar, det gick ju inte alltså att hålla på. Jag gick ju upp flera kilo. Jag stod och lagade mat hela dagen. Så. Nej, men sen kom jag över det där i alla fall. Och då, vad heter det? Så att när hon gifte sig med honom så köpte jag dem en liten hundvalp i bröllopspresent faktiskt. En sån här liten pitbull. Tack, herrgörs. Nej, men min fru, hon är ju borta mycket och jobbar och sådär. Och jag har en granne som är hemskt trevlig. Han är från Jordanien, vilket jag tycker är speciellt kul, för jag har aldrig träffat någon från Sydamerika förut. Men han är liksom sjuk mycket sådär va, så att min fru ofta behandlar honom. Han får sen mardrömmar på nätterna och så ringer han och så sticker hon dit och sådär. Men han är i alla fall hemskt trevlig och han är hemskt barnkär också, speciellt i min minsta lilla kille då, Ahmed. Så att, och min fru, hon är så ung, min fru. Hon har precis gått ur nian. Nej, på konvux alltså. Och så har hon så svårt för namn då. För den här grannen, han heter ju Mohammed. Och hon kallar honom bara för min magnum hela tiden. Så då. Den här lilla Ahmed, han är ju blöjbarn då. Och så vill man ju inte att de ska ha blöjor jämt. Så att de får springa utan. Och ibland så händer det då små olyckor. Va? Det ligger någon liten ångbåt på golvet och sådär. Man lär sig ju att hantera det där. Det vet ni alla som har som barn. Så där. Och man torkar upp och skurar sig inte mer med det. Däremot andra ungars bajs är ju liksom mycket, mycket äckligare. Våran granne var inne med sin son. Och han sket på vårt golv. Va? Och den grabben är alltså dessutom 33 år. Va? Så att, tack så ni ha. Tack så ni ha. Jag heter Håkan Jäder. Tack så mycket. Och som om inte detta vore nog, släng dig i brunnen tillbaka om en vecka. Då med den debuterande Yvonne Skattberg, den lantlige Thomas Pettersson, den osannolike Henrik Elmer och den mångsidige Karl-Einar Häckner.